Vid årsskiftet så avreglerades spelmarknaden och utländska spelbolag bjöds in på den svenska marknaden. Mm, och nu visar nya siffror från Folkhälsomyndigheten att personer med spelmissbruk har ökat med 45 mellan 2015 och 2018. Och ökningen är som störst bland kvinnor och fler kvinnor än män är nu faktiskt spelmissbrukare. Vi säger god morgon till vår nästa gäst, mm. <här> ansvarig minister Adlan Shekarabi. God morgon! God morgon. Ja, är du nöjd med, med avregleringen? Nej, Det viktiga är att vi har återtagit kontrollen. 1 januari. Före den 1 januari så verkade de här bolagen gentemot svenska marknader, men de behövde inte följa svensk lag. De behövde inte ta hänsyn till våra skyddsbestämmelser för våra konsumenter. Men sen 1 januari så måste de ha licens och det innebär att de måste följa den svenska lagen. Nu ska vi se till att skärpa den här lagstiftningen också. Redan? Det var Redan. var så bra från början kanske? Jo, det viktiga var att få in de här bolagen i systemet så att den svenska staten återtog kontrollen. Och Varför ska vi återta kontrollen? Jo, för att vi behöver skydda utsatta grupper på den här marknaden. Det här är en marknad, spelmarknaden, som är fylld med risker. Mm. Här finns alla möjliga risker för konsumenter. och Det är väldigt märkligt att vi hade nästan två decennier då staten inte hade kontroll. De här bolagen kunde välja om de ville följa svenska lagen eller inte. Men ni verkar ju inte ha så mycket kontroll nu heller. Bollen brukar öka ju. Och det här är som ni, ni talade om, det är bakåt. Ja, fast med samtidigt också, så samtalen har ökat med 20 procent vad det gäller stödlinjerna mm. sen den här avregleringen skedde. Så att så mycket bättre verkar det inte ha blivit. Det som är, det som är skillnaden nu det är att nu har man liksom en möjlighet att stänga av sig. Och runt 30 000 människor har stängt av sig redan de här första tre månaderna. Och det innebär ju att man stänger av sig från allt spelande. Den möjligheten fanns inte förut. Men jag är inte nöjd med vad gäller spelreklamen. Den ska begränsas. Och vi ser ju, nu har vi krav på måttfullhet och nu har liksom rättsprocesserna kommit igång. Myndigheterna som har tillsynsansvar har börjat då se till att bilda praxis. Men vi tror ju att också mängden och aggressiviteten i reklam måste minska. Och vi gav en chans till branschen att självreglera, Men jag är inte nöjd med det svar de har kommit med. Det är inte tillräckligt långtgående. Och nu kommer vi titta på skärpta regler. För vi måste skydda konsumenterna mot den här aggressiva spelreklamen som man utsätts för. Och det är slut på den tid då spelbolag kunde välja att följa den svenska lagen. Mm. Nu kommer vi se till att Ja, för Hur ser du på den som... här utvecklingen nu? Bland annat då att fler kvinnor faktiskt är smedbristbrukare idag. Ja, det visar ju att den, de här åren då staten inte gjorde det staten är skyldig till egentligen, fick enorma effekter. Alltså vi släppte fram bolag som inte följde lagen och deras beteende har egentligen skadat utsatta människor på den här marknaden. Det får vara slut på det, på det förhållningssättet. Därför var det väldigt viktigt att omreglera marknaden. Men vi kan inte stanna där utan vi måste också se till att... Och hur snabbt delen. kan det bli resultat? Alltså hur, du har ju pratat om det här nu de, de senaste veckorna, inte minst. Ja. Alltså, när kan vi se ett konkret resultat? Vi kommer inom ett par veckor ge, ge regeringen svar på hur vi ska gå tillväga, vad som är processen framåt. Men om det finns en politisk enighet, och det gjorde det om omregleringen, då går det fort. Jag menar, vi lyckades omreglera den här marknaden ungefär tre år. och Det var en av de största omregleringarna eh, i modern tid. Men eftersom det fanns en politisk enighet och en vilja både från regering och riksdag, så kunde vi få till lagstiftningen. och nu vill jag ju att vi ska nå samma enighet också i frågan om skärpning av reglerna för spelreklam. Det finns ju de som menar att, att det är lite hyckleri. Del av staten Ni drar in många miljarder varje år på de här spelbolagen. Mm. Intäkter och så vidare. intäkter alltså Skulle man inte kunna drastiskt sänka den här verksamheten och få in lite mindre pengar eller mindre pengar och, och kanske då få mindre spelberoende på köpet? Vi tittar ju nu på vad som händer i andra länder. och du har ju lite olika exempel. Italien har totalförbjudit spelreklam. De är medvetna om att det får konsekvenser eh, också för, för andra delar. Av en, en spelpolitiken. Men för dem var det viktigt att, att faktiskt skydda konsumenterna. I Storbritannien har man stoppat nu sändning av spelreklam idrottsevenemang. Är det en Så väg vi, vi också andra gå? Ja, vi något? håller på att titta på det här. Mm. För att, eh, vi måste skydda konsumenterna. Det är den skyldighet regering och riksdag inte mot våra medborgare. För Det antar jag att du också reagerar på, jag tänker som vanlig allmänhet. man tittar på tv eller radio... Alltså det oerhört mycket spelreklam från många olika bolag. Jag, tror, jag reagerar, vi reagerar på mängden reklam, men det vi inte får glömma det är ju att det största problemet är inte är att vi tycker att det är lite jobbigt med spelreklam, utan det jobbiga är ju att det sitter massor med utsatta mm. människor mm. som blir triggade av Och det här, som här. blir då utsatta för extremt påträggande och extremt aggressiv spelreklam. Mm. Mm. Men om du redan då vill skärpa eller ändra den här lagen, skulle man kanske kunna väntat någon månad med att sjösätta där, haft ett färdigt paket redan för början och inte då fått ökningar med 20 procent folk som ingen får stödlinjer Problemet med spellagstiftningen och omregleringen det var ju att staten väntade för länge. Alltså första utredningen kom redan 2005-2006. Tanken var att då skulle man omreglera marknaden. Men det gjordes ingenting. Och det innebar ju att den tekniska utvecklingen gjorde att de här bolagen från Malta kommer att dominera egentligen online marknaden utan att behöva följa den svenska lagen och det finns några som har fått betala priset för det det är ju alla spelmissbrukare det är alla de som har rockat in. Om man ut. tittar på cigarettpaket och så vidare idag tobak och alkohol och så där finns ju varningstexter skulle mm. det kunna vara en väg att gå. Det är ett av alternativen som vi tittar på och, och det är, det, är har man inte redan, att, det finns redan ett antal skyddsbestämmelser men vi menar ju att det krävs mer. För att Det finns så många risker på den här marknaden och det finns så många utsatta grupper och då är det rimligt också att bolagen tvingas i större utsträckning berätta om riskerna mm. med spel. Så om vi tolkar det rätt, då, ni kommer skärpa den här lagstiftningen. En väg att gå kan vara förbud mot reklam. Om vi... En väg kan gå att vara förbud, alltså varningstexter mm. till exempel. Om, om det mest långtgående alternativet är att totalförbjuda spelreklam och det är sistahandsalternativet för vår del, så går det att göra väldigt mycket på vägen. Och Det handlar om varningsmeddelanden, det handlar om begränsningar om hur reklam försändas, när reklam försändas. Vi tittar ju nu på erfarenheterna både från Storbritannien och diskussionen mm. i Danmark om att faktiskt sätta stopp för sändning av spelreklam. Om I ett par med veckor idrotts... då, så kommer ni att lämna besked? I, i detta. Ett par, äh, inom ett par veckor så kommer vi lämna besked om vad som är regeringens process och hur vi kommer att jobba vidare med den här frågan. Men att det ska ske en skärpning av regelverket, det är vi helt inriktade på. Mm. Tack så mycket, Ardalan Shekarabi. Tack själv.